5, 4, 3, 2, 1. Hallo. Gut. Sending them to the mall? No, no, no. Det blir Elbjörn. Mest vill ni ha nu såklart. No way I go give them up. Okej, kom in. Wave på trappen. Mozala got me at a disadvantage. But if you collect me mojo from a few of me business partner. Fucking hell, vi hatar den pull, jag kan faktiskt stå någonstans. I be keeping this old lord distracted. Go on now. Follow the path. And don't you be taking no for an answer. Expel it with haste. Den är min nästa. Jag låter bara det tanken cykla. Jaha, nu framför de. Hålet som brinner. Spännande. Snälla inte en till, då är det fan om. Spel. Fine. Hooker game. Ja, diamond nu då. Ja, okej. Va? Sotträck allting i alla fall. Ja, men jag trodde den skulle ta honom. Fy fan, hur han försöker
Se tanken hoppar ut sådär. Har du en DH eller? Ja. Som en jävla loppar liksom. Bron, ta bort Bron. Please, please. Jag är inte där alltså, han är så efterblivet så det är sinnskullt. Han är fan. Ska vi pulla drillen där? Då hade jag sett annat han blir sus. Men seriös, vad han på med? Skaffa cancel out, jag vill scrub. Gillar jag att falla att de tog bort så att den inte quakas när de mountar. Mm. Ja, det är bra i alla fall. Jag poppar på den här. Jag kan blinda här. Nice turtle man. Ow. Job. Till slut. Men det var bra, det var bra. Nej, don't, please don't do anything stupid. Yeah, what are we doing, what are we doing, what are we doing? Yeah, skip, skip. Jesus fucking Christ, vad den har sagt. Så. Jag ser inte den där, den är typ mot trappan eller något. Oh my god, jag är så fucking shit. Nu ska vi ha han. Fine. Fan, jag kan inte säga om jag fick den där med eller inte. Som tur man sömmer att han kastar. The creature is slain. Now, claim its power as your own. Det var han kör för router då. Vi ska Brokers be looking for power too. All kind of power. This one ain't gonna wanna give me back my mojo. So careful now. She's tricky. Thank you.
Glöm inte att hoppa nu, vi har ingen som kan dispella. One of the more ruthless Mossworn draws close. Be ready. Asså! Fitt Quake. The victor goes the anima. Claim your power, Mawwalkers. Nej, vad fan tycker jag för power? Ja. Jag undrar om han ska ta urnan eller vad han... What the fuck is this? Bullman. Han dör. Okej, han dör inte. Ja, aggro. No. They're coming. Springer ut ur aschen. That was fun. Ganska saftig pool alltså. Jävlar. Sjuka individ. Jag har inte stund. Jag har stund man får ta. Han dör, 100%. Något. Fan vad tur han hade det. Jesus. Kaj. Nu går jag lägger mig, boys. Vi hörs. Bye bye. Hej. Tack.
Det är fan skitlite forces. Hur då? Det känns som att han har pullat hela livet. Ah, jag gick inte på den andra sidan av draken. Fint. Jag kommer inte skippa sönder idag, på möjligen. Nägets. På Björn. Precis. Blood last. I would step lightly if I were you. Now, where to put you? Hold this a moment. I would step lightly if I were you. Away with you. My curios can prove quite deadly. Have you ever wished you could fly? Now, where to put you? Hold this a moment. Have you ever wished you could fly? Now, where to put you? These are more than mere truth. Yeah, but blood. I'm going to spark up. I would step lightly if I were you. Now, where to put you? Oh, did I even know my... But all darkness and blur. Hold this a moment. Nej, det var bomb just det. Så för mig. I would step lightly if I were you. Now, where to put you? My curios can prove quite deadly. Jag har klok. My god, Björn, need to go up, bro. Scared me. Yeah. Away with you. Care to give this one a try? Have you ever wished you could fly? We go after after the bar, please. Away with you. You strike a heart. Oh, get. Vi är typ 4 minuter bättre än våran 21 alltså. Tre. Jag vet att min då forces också. Ja, jo, i och för sig. Men 64,58. Are you sure? Jag låter ha 66 här, men man ska inte skippa. Mm, 65 brukar jag alltid ha. I alla fall 66,7 brukar jag ha. Han bara hoppar. Jo. Det är det första han skriver hela dörren om den. Mm. Nästa grej blir... Oops! We're going back after. Punkt, punkt. Your bond with the people. The power you share. The only power that counts be dead, and dead be coming for them all. Jävla crane. Varför fick du mount så länge? Den ser ni göra någonting. Du bara står och kisar din jävel, stå här bak och skyra.
Binding Shot är de där borta här. Så bra som går till mig. Fan, han blir inte stunnen. Varför att de gjorde den precis efter att det hade... Jag tror att det är för att det är ett inspired mob också. Mm. Men du kan stå kvar i, jag boppar i, så du bara står kvar i. Du måste behålla mig ett av dem om jag ska få tillbaka den bossen. Rabbar de stunna, eller du dem? Out. Findings. Jag börjar fan för att jag har en snart alltså. Mm. Jag stänger av. Jag vill kunna se det. Jag kan stoppa diamant. Mm. Jag har nu stoppat diamant. Kick. Jesus Christ. Herregud, vilken mess alltså. Jesus Christ. Extrem på timing nå. What have we here? That dusty old Loa has sent debt collectors all. Jävla dinosaurjävel alltså. Long enough to create my masterpiece. Wait. You made a deal with one zombie too? I knew you took shortcuts in your shiny world house. Fan är det. Där är det som har stått en gud. Crystal. Laser. En till crystal precis bredvid mig. Nej, ska jag inte.
jag ta fram här. Oh, jävlar, jag såg inte att den sprang ut. Jag trodde jag fick den. Jag har, jag har. Ah, till. VL säger han. No defensives, maybe. Shadow, you are lumbering. The mighty Millhouse Manastorm has never lumbered a day in his life. Row kick next time. Power beyond your comprehension. Fan, måste jag komma och lösa. True love. No, ain't that sweet. Old boy and Sandy had his share of romance back in the day. Now give me them souls. Kneel before your master. Det är combat. Bullshit. Ago, but me remember. Remember how the truth be turning away from you? What? Sacrifices. Hur skitsvint. Tack. Skulle ha haft en typen. Ja, exakt. Rooster, Golden. Off, den du är lek. Okay, don't fuck this up. Pull him back, back. Bra. Can stop. Oh! Nej, så stundar jag. Han är sämst DH, det är hans fel, helvete. Men han firar bara ena mobbet, jävlar. Se. Just det, lyssna på det. Men seriöst, alltså. Trash. Jag häxade 10 minuter nu. Pull next, like, what are you with? Okay, mid. Visste ni typ att på när man kollar på class pros and cons på typ alla melee-klasser så är det melee som står som en klass så här, det dåliga med klassen. Så står det melee. Alltså det är bara ett tecken på att man ska spela range.
Akta nu. Jag har beredd mig nu, jag står och hämtar nästa. Det gäller att spara era CDs nu till bossen, så vi kommer inte ha BL. Mm. Ja, det är så. Tack. No, vi ska heal him. X, bra. X full. Det blir, jag har ingen heal, så den är på 4 sek. Drick snabbare, biskuk. Mat. Darkness, du snäll. Tack. Perfekt. Shit, vad damage den fuck tanken tar ibland alltså. Nasty one, but you'll be making him pay him debt. Sooner or later, he's gonna be back. You can't keep a bad lord down. Så jävla dog shit overall, det är bäst det finns i oss just nu. Jag fattar inte vad det är för fel jag gör innan som gör att jag inte kommer över 10. Så jag måste kolla lite mer hur folk spelar Demon Hunter. Nej, fan. Det känns som folk spelar helt annorlunda i vissa tids.
Glöm inte att bränna Petbjörn och Biela när vi får alldfasen. Perfecto. Ja, jag bara följer den där som jag sa. Front. Fan vad det är skulden nu. Back right. Ja, jag ser den nu. Darkness be mine to come out. The shadows take ya. Ta. Your life be front. Mine. So small, so weak. The best hurry. The price don't matter now. Well. Foolish mortals, me be the true god of death. Don't die, focus. You had better to pay attention about your people. Alla klara? Bra jobbat. Bra jobbat. Ja. Nej, ja nu. Oh shit. Tror du missade den? Times change, man. Mortals never be as weak as you believe.